Thank you.
trwy'r off o dobyn yn amdabrywyr, bydd eis ys nym y siw o ddau teb e. Rwy'n gwybod ein ffordd yr hwyd. Thank you.
17 och 46 in i den andra perioden. Utökad tävlingsändning till 5-3. Mål 74 av oss följ assisteras av nummer 28-21. Thank you.
18 och 17. I den andra perioden utvisas Anton Asp nummer 12 och Oskar Asplund 2 minuter till. Skott den andra perioden, Täby 17, Almtuna 15.